Ja, hejsan, jag heter Pelle Sandstrak, är Mr. Tourette on tour och jag ska nu flyga iväg till London. Och då måste jag tipsa om tre författare som är bra att ha ombord på flygplan, i tåg, på tåg eller ombord i en buss, eller färja eller båt, eller kajak. Och det är Arthur Pasolini, Jenny Diski, Oliver Sacks. Väl en av de här tre, eller alla tre, och det får en god sommar i, ja, i mattan. En fin sommar, än så länge.